Daniel Eriksson tränade i Södertälje i 20. Förlust idag mot Frölunda med 4-0. Mm. Hur summerar du matchen? Tycker att vi är jämna. Båda lagen första perioden. Mm. Jag tycker att vi ger Frölunda för många chanser i andra perioden. Och där har de skickligheter och gör 3-0 på oss. Och där... Jag ska inte säga att vi ger bort matchen, för de gör vissa saker bra. De har en viss skicklighet, men vi har inte råd att göra det. Nej. Och sen så har vi en tredje period där vi hade behövt något mål, fått lite utdelning på de chanser vi skapat, så att säga. Mm. Men uppförsbacken är för stor idag. Mm. Ni har ju inlett säsongen väldigt bra och legat i topp tillsammans med Örebro där. Ja. Men nu är det andra raka förlusten. Ja. Vad tror du från starten till nu, vad tror du är skillnaden, så att säga? Jag tycker egentligen att tittar jag våran seriepremiär mot Växjö jämfört med idag, så spelar vi ju bättre i antal minuter. Jag tycker vi spelar ganska bra i 40 minuter idag. Mot Växjö kanske vi spelar bra i 20 minuter. Så att det är ju, det är skillnaden är väl att Frölunda straffar oss hårdare än vad kanske Växjö gjorde oss den dagen. Alltså inledningsvis av serien. Men vi tittar inte så mycket på... Vi tittar på idag och hur vi presterar idag, och så summerar vi och så tittar vi matchen på onsdag. Och det är ju 20 omgångar kvar, så vi försöker titta på ett poängsnitt istället för, alltså lagets poängsnitt istället för serien. Mm. Om du skulle beskriva Södertälje SKJ 20 som lag, vad skulle det vara då? Just det du säger, lag. Mm. Det är det det är. Vi har duktiga spelare, men vi har sagt det som grupp att vi har inte den bästa målvakten, vi har inte den bästa backen, forwarden eller centern, eller tränarna för den delen, men vi ska vara det bästa laget och hjälpas åt. Och det har vi, igår tog vi poäng på det, vi slet som bara den, det var inte vår dag, det kände vi, men vi slet och vi tog med oss en poäng. Idag tyckte vi att vi hade mer, det var mer vår dag, vi tappade bort det, i alla fall noll poäng, tycker vi. Kanon. Tack så mycket. Tack.